Hej och välkomna till Böcker och Bärs. Idag så ska jag recensera den tokhyllade boken Till Daniel av Olag Nielsen. Men innan jag gör det, veckans öl. Den heter Nothing Shocks Me, I'm a Scientist och är bryggd av det göteborgska bryggeriet Vega tillsammans med en restaurang som heter Cuckoo's Nest här i Göteborg. Och det är en pale ale på 5,1% och kostar 31,90 på systemet. Ganska rejält med liksom fluffigt skum och den är ju ja, men orange men med liksom lite mörka toner. Den är halvklar och härifrån så doftar den mycket gott. Låt oss se vad jag hittar när jag nosar lite närmare. Jag skulle säga att den är väldigt tropisk i liksom sin framtoning. Det är tropiska frukter, det är lite citron, lite citrus, någon syrlighet. Men framförallt liksom en så sötmogen tropisk frukt. Luktar modernt och luktar väldigt, väldigt gott alltså. Vi ser vad den smakar. Ska jag vara ärlig så har jag haft lite svårt för Vegas öl hittills. Alltså jag har tyckt att de har varit liksom lite medelmåttiga och ja, men lite spretiga, inte så liksom fylliga och sådär. Men den här var faktiskt nog den bästa av dem jag någonsin har druckit. Den är fräsch, den är lätt. Den är liksom väldigt, väldigt lättdrucken utan att vara tunn. Och sen så finns det liksom en gräsighet som jag verkligen, verkligen tycker om. Som balanserar med det här liksom, den här tropiska frukten superbra. Den är mycket trevlig. När man känner efter lite så finns ju någon form av liksom vattnighet i den. Men om det inte blir värre så tycker jag inte att det är ett problem. Utan det bidrar snarare till att den känns väldigt fräsch och lättdrucken. Liksom. Och påverkar inte smaken speciellt mycket. Ja, men vi börjar på 4 av 5 så får vi se vart vi landar i slutet av det här klippet. Dags att prata om Till Daniel av Olag Nielsen. Det här är ju en väldigt, väldigt kort roman. Jag lyssnade på den och då var den typ 3 timmar. Så att den är väl typ 150-160 sidor, tror jag. Det här är ju en historia som är liksom baserad på författarens egen berättelse om när hennes 3-åriga son helt plötsligt tappar sitt språk, tappar sin kommunikation och blir väldigt, väldigt gravt autistisk. Och genom någon form av dagboksanteckningar så får vi liksom följa då mammans kamp med liksom familjen, med att klara av den här situationen, att acceptera den här situationen och också i relation med förskola och myndigheter och sådär. Och det är ju ett otroligt, otroligt starkt ämne. Att som förälder läsa en sån här bok är ju väldigt, väldigt påtagligt och påverkade mig väldigt starkt. Eller liksom min rädsla för att det här ska hända. Också för att min son precis har fyllt 3. Så att det är liksom, det är verkligen mycket som klaffar med liksom mitt liv. Och de här dagboksanteckningarna, de är ju liksom riktade till Daniel, så man kan väl säga egentligen att det är mer av brev. Alltså själva grundhistorien är ju berörande. Och sen så finns det, alltså det fanns en scen där Daniel slår sin mamma upprepade gånger. Och det blir, alltså det är så otroligt starkt beskrivet. Och jag liksom kände hur så här håret reste sig på mina armar och jag fick liksom hög puls. Och då kände jag så här, och jäklar vad den liksom kryper in under huden på mig. Och det var ju så här i efterhand, då var det skitobehagligt, men nu i efterhand så känns det också lite häftigt typ att den var så
Liksom att den påverkade mig fysiskt på det sättet. Och det var skithäftigt. Men det fanns också saker med den här boken som inte föll mig 100% i smaken. Och det tänkte jag snacka om efter att jag har testat veckans öl lite till. Ja, alltså den här vattnigheten som jag pratade om känns ju ändå lite mer påtaglig nu. Den här tropiska frukten tycker jag nästan är borta och liksom, det kanske inte var tropisk frukt. För nu känner jag liksom mer stenfrukt och aprikos och persika och sådär. Och citrus, absolut citrus. Och den här gräsigheten är fortfarande kvar. Men det finns den här vattnigheten som ju gör den otroligt liksom lättdrucken. Men det är som att jag har stoppat is i en öl, typ. Och så har den stått i kylen en liten stund. Så att jag tror nog att 4 var lite väl starkt. Men det är absolut en väldigt, väldigt stark 3. Ja, stark 3 av 5 i halvtid. Då ska vi gå in på de sakerna som jag inte gillade jättemycket med till Daniel. Och framförallt så är det liksom en distans som jag upplever finns mellan författaren och texten. Och som då smittar av sig på mig. Och det låter ju väldigt luddigt nu när jag försöker beskriva det här. Men jag tycker att det är väldigt vanligt när personer som har varit med om trauman skriver böcker om sina trauman. Och min liksom hobbypsykologiska tolkning av varför det blir så är för att de tvingar sig, eller liksom att de behöver skriva distanserat för att klara av att göra det. Jag upplevde exakt samma sak när jag läste I varje ögonblick är vi fortfarande vid liv av Tom Malmqvist, som ju handlar om när han förlorade sin fru när deras dotter skulle födas. Ett supertrauma som jag upplevde liksom att jag kom liksom inte in i berättelsen. Och sen är också språket ganska korthugget och liksom extremt detaljerat. Och jag kan ofta uppskatta det där att det är liksom detaljerna som på något sätt berättar någonting om något större. Men här så kände jag vid några tillfällen att bara säga, men varför ska jag veta det här? Alltså det var verkligen som att det här bidrar inte till berättelsen. Och jag upplevde också att den var lite spretig i vilken berättelse som skulle berättas. Och jag upplevde kanske att den försökte göra väldigt, väldigt mycket. Prata om väldigt många olika saker. Och att det blev lite spretigt. Att den kanske hade tjänat på att fokusera i alla fall lite på ett spår. Eller kanske snarare nu när jag tänker efter så valde den kanske ett spår med tanke på hur den slutar. Och hur den slutar tycker jag brukar ge en vink på vad vill man lämna läsaren med. Och det spåret tyckte jag kanske var det minst intressanta av alla spåren. Den lämnar mig extremt kluven, den här boken. Å ena sidan så tycker jag att den är fascinerande, otroligt berörande. Och den fick ju mig som sagt att få hög puls och ståpäls. Vilket extremt få böcker gör. Men samtidigt så lämnar den mig med total förvirring över vad den ville. Och vad landar det då i? Jo, men det landar ju kanske ändå då i någon slags medelbetyg. Men det är ändå åt det bättre hållet. Så det blir en stark 3 av 5 till Daniel av Olaug Nielsen. Nu blir det slutbetyg på veckans öl. Nej, jag känner nu när jag dricker att 4 av 5 är på tok för snällt. Den här är lite för vattnig. Alltså det är väldigt, väldigt fina smaker. Men det blir liksom för tunt. Funkar svinbra som en balkongöl eller klippa gräset bärs. Den är ju uppfriskande och rätt härlig. Det är en stark 3 även till veckans öl. Som heter Nothing Shocks Me, I'm a Scientist av Vega Bryggeriet. Det var allt för veckans klipp.
Tack så jättemycket för att du har tittat. Jag är tillbaka nästa vecka igen och då kommer jag att klaga lite. Jag kommer att berätta om 5 saker i böcker som stör mig. Så om ni vill se den här surkarten ranta loss, prenumerera jättegärna på kanalen Vettiga. Vi ses. Skål!